Det här ska man inte göra. Man får ändå gå förbi den här karbin. Så. ...1987 står det här. Och röda 1990. Okej, och här är steg. Steg som man kan ta. 87, ja. Ja, det är 27, va? 27 år, ja. Ungefär. Juni, 28 år. Nu klättrar jag för 28, fort. Jag förklättrar för fort igen. Jag får inte ha så bråttom. Man kan ju helst säkra upp så snabbt han når. Ja, precis. För att reducera fallfaktorn. Precis. Vita, röda. Kul! Ja. Lite stycke ner. Ja. Nu ska jag filma på nytt. Jaha, okej. Okay. Nu kommer kruxa. nu kommer kruxa. Okej. Okay. Ja, jag ska... Jag ska kolla på min... Jag ska kolla på min hjälm bara. Ja, det lyser fortfarande. Halvtimme. Jag hoppas att det här sitter fast. Sprickorna. Om inte så att det här börjar knacka 4-5 sekunder. Ja. Här går sprickan. Där vi sitter fast.
Jag vet ju inte vad det är, men nu är det här väldigt länge buskar. Ett år där var det antingen falk eller våk eller hög som hade rädd. Jaha. Visst, det var tydligt sådana platser där jag hade sett och ribba, ribba dun av hytten. Jaha, okej. Okay. Ja. Härligt, vad kul då. Vad kul att jag träffade dig, vad bra. Det är ju den mest luftiga. Ja. Luftiga löpan. Ja. Det är färre för att testa lite högt i känslan. Ja. Den stenen sitter fast där med vajer. Ja, går det bra? Ja. Bra. Ska ha lite vatten. Ja, det är bara för att du skulle gå imorgon. Ja. Här ska man. Nej, det är imorgon. Ja, det är den igen. Ska vi se, det är en rovfågel där. Corpo.